Digital kommunikation, en välsignelse eller förbannelse? 95% av Sveriges befolkning har enligt Tove Philips idag tillgång till internet. I vardagen använder vi nätet för att gå på banken, ha kontakt med våra myndigheter, umgås med våra vänner, kontakt med våra kollegor. Vi använder också nätet för att söka information och fakta. Det är snabbt. Det går smidigt. Några små knapptryck och sen har vi svaret på våra frågor. Som hjälpmedel för funktionshindrade så är den digitala kommunikationen fantastisk. Appar är en stor hjälp för personer som är blinda, döva eller kanske har dyslexi. Man kan få texten uppläst. De sociala plattformarna på nätet gör också att personer med en social problematik kan umgås och göra sin stämma hörd. Man blir anonym via nätet. För vissa är det en fördel, men det har också en baksida. Man kan skapa en falsk nätpersonlighet, en falsk identitet. Och det här används av pedofiler för att komma i kontakt med barn, så kallad grooming. Det är även lättare att kränka andra människor via nätet. Det finns en studie vid Stockholms universitet av Modi Rojas och Anton Rydberg där man har jämfört språkbruket i sociala medier och konstaterat att det är ett hårdare språkbruk med personangrepp och svordomar. Det här studien stöds även av juridikprofessor John Palfrey. När vi söker kunskap och information via nätet så måste vi vara uppmärksamma och framförallt källkritiska. Vi måste granska det som presenteras som fakta. Allt som står på nätet är inte sant. Vi har även problematiken med nätmobbing. Senast i våras så var det en 15- och 16-årig flicka som kränkte över 100 skolkamrater genom att lägga upp bilder med kränkande texter. Och det här orsakade till med kravaller ute på stan. Jag anser att vi vuxna som kommer att jobba med barn och ungdomar som kommer att leva i den här digitala världen har ett enormt ansvar i att lära de unga hur man umgås via nätet. De måste lära sig även social digital kompetens. Man måste lära sig etik, man måste väl lära sig vara en schysst kompis även via nätet. Vi vuxna måste också finnas där för ungdomarna och barnen. Vi måste se vad de tillgodogör sig och vad de kommunicerar för digital kommunikation. Barnen måste veta att de kan vända sig till en vuxen när helst de utsätts för någon form av kränkning. När det gäller hur vi påverkas av de digitala medierna så det är ju ett ganska nytt fenomen. Så vi har inte kunskap. Just nu pågår en studie vid Linköpings universitet av Mikael Heilman. Och han är psykolog och professor i utvecklingspsykologi. Och studien innefattar barn mellan 9 och 22 månader. Och är fokuserad på språkutveckling och minnesfunktioner. Den måste vi hålla oss ajour med vad den visar. Så, välsignelsen med den digitala kommunikationen. Det är snabbt. Det är enkelt. Det når många. Förbannelsen. Det är snabbt. Det är enkelt. Det når många. Vill du veta mer om detta?
så kan du göra det genom att